Han åker ut nu. Plantorna kommer att gå sönder. Kanske inte så bra. Vad är klockan? Bara få klara den. Vad fan, nu är klockan i graven. Anna! Jag går ju inte. Det går inte, smiding. Jullan har spårat på fredagsfesten. Hon attackerar granen. Julia, vad gör du? För mycket amfetamin till Jullan. Du kommer inte att stänga dörren heller. Ingen mer amfetamin till Jullan. Hon får vara nöjd nu. Men jag... Ta tag i honom. Du ska öppna dörren. Du ska kunna... För jag tänkte slänga ut den, men sen kommer jag på att det var ingen bra idé. Du tänkte slänga ut den. Du kan inte resa den. Du tycker katten. Nej, katten. Ut. Men jag måste ju... Mycket jag hinner på det klubba. Varför reser inte du på det här? Dra den mot dig. Dra den så här mot dig. Ställ dig. Ja, men jag kan inte dra här uppe. Varför inte? För taggar. Taggar? Det är en julgran. Taggar. Jag tror att de arbetar med det där gör när de ska ta i granarna. De har handskar på sig. Nej, men de har handskar på sig. Det är ingen törnbuske då? Ja, men det är så fint. Aj, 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 vad ont gör. Nej, jag tänker inte på det. Åh, gud. Vad blir det kallt? Kan du stänga? Nej. Stäng, Julia. Stäng dörren. Julia, stäng. Nej. Det är finkallt. Tänk vad det är skit. Askallt. Men nu kan du ju bara gå dit och bara ställa dig på andra sidan och... Dra upp den. Nej. Jo. Du har ju vält den. Där kan du inte ligga. Vad är det kalla som välter? Du som välter från början. Vad har du på film här? Kan inte skilja ifrån dig? Ja, nej, jag dödar. Jag lägger ut den på fritt. Du är för långt mitt kort. Jag måste ha på skol, jag måste tagga här. Om du inte har några tänker nu för tagga, man kan ju stänga igenom ganska långt. Ja. Vad kallar du mer kängen? Anna! Vad kallt. Det var jävligt kallt, jag tycker. Jullan har verkligen spårat ur fullständigt. Jullan. Jag har jobbat på psykakuten och jag har inte varit med om något sånt här fall någon gång i mitt liv. Det var varmt. Det var varmt. Det var julfin. Det var julstämning. När Jullan kom. Ska ni ha era öl? Du kan ta in dem. Är ni på fånga? Bara se öl eller öl. Oj då. De är nog bra, tror jag. Du fastnat i marken. Det är som att spela. Du är inte så bra på kubba. Jo, jag är grym på kubba. Fan gör man nu? Du kan inte lyfta den här, du kommer få en i ansiktet. Keep it. Lägg upp det här. Nej. Julia löser sitt svåraste fall. Eva. Ja. Det kommer aldrig gå. Ska vi gå där? Håll i er. Nej. Vad gör du? Vad ska det här gå till? Oj, hur gör de fan upp i alla fall? Det här var jättejobbigt. Då får du gå ut och gå runt huset och komma in där. Nej. Jo. Ja, men vad fan, är du rädd för typ en halv kvist? Det är ju mitt drambar som finns överallt. Mm. Jag tror att du dör. Man får inte gå in i skor heller från dig. Bra, Julia! Vad duktig du var! Kallar man inte välten när det har varit jättemycket på riktigt? Jag rör inte mer. Stjärnor är lite snygg. Bort det jävla...